Författarbesök på Täby bibliotek med Saga Bäcker. Jag heter alltså Saga Bäcker. Jag är författare till den här boken som också är min debutroman, Våra tungor smakar våld. Och det här samtalet kommer väl handla lite om den och lite om mig som författare och mitt författarskap. Så vi kör väl igång helt enkelt, tänker jag. Skulle du säga att din bok kan tolkas som en självbiografi? På något sätt så bygger den här boken, Våra tungor smakar våld, på... Det bygger väldigt mycket på mina egna erfarenheter. Jag skulle inte säga att det är en självbiografi, men mycket av det som är i boken är självupplevt eller bygger väldigt mycket på tankar, känslor, händelser från mitt eget liv som jag har tagit del av och satt ihop i en fiktion på något sätt. Att jag använder mina erfarenheter men twistade till det med fiktionen, och på något sätt genom fiktionen så kunde jag vara ärligare än om jag hade skrivit en självbiografi. Så nej, inte en självbiografi, men ändå upplevt och på riktigt på något sätt. I boken kan vi läsa att Saga vänder hat som hon får från samhället mot sig själv. Är det något som du tror är vanligt hos transpersoner? Men jag tror att det är väldigt vanligt för väldigt många personer. Att det blir någon slags... Att det blir en reaktion på att vara annorlunda. Jag har själv erfarenhet av att vända hat eller hatet mot mig själv eller börja skada mig själv, för jag har ju väldigt mycket erfarenhet av självskadebeteende. Och det blev ju på något sätt i mitt fall en reaktion på att vara annorlunda eller att inte ha en plats i världen. Och det blev, ja, men en reaktion, men också mitt sätt att hantera verkligheten. Och psykisk ohälsa är ju vanligare bland transpersoner än hos övriga befolkningen. Och det finns ju statistik på det. Och jag tror att det är väl ett ganska enkelt sätt att reagera på en omgivning. Och ett ganska vanligt sätt att man tänker att det är mig det är fel på. Och jag tror att det är just på grund av att samhället säger åt oss att det är vid oss det är fel på. Och det är inte så konstigt då att... Får man höra tillräckligt många gånger hur konstig man är, hur ful man är, hur äcklig man är, till slut börjar man ju tro på det själv. Och i mitt fall blev det en reaktion. Och jag började skada mig själv för att jag tänkte att det var mitt fel. Och jag ville skriva om... Om den mörkaste tiden i en persons liv. Och det var ju så också Sagas historia växte sig fram i mig. Att jag kände att jag var tvungen att bearbeta det jag själv hade varit med om i mitt eget liv. Och på något sätt bearbeta det i mig själv. Och eftersom jag vet att det är så vanligt bland personer. Så det kändes som en naturlig och viktig sak för mig att skriva om. För att jag själv hade så... mycket saker att säga till om just det ämnet. Och psykisk ohälsa är ju ett ämne som jag brinner otroligt mycket för. Så det kändes som att det blev ett sätt för mig att dels bearbeta min egen smärta och mitt eget självskadebeteende, men också kanske hjälpa andra i det. Hade du något mål när du skrev boken, som till exempel att den borde hjälpa andra unga transpersoner? Jag tror att jag skrev den här boken för att jag kände att jag hade den här historien inom mig. Det var den som var tvungen att komma ut ur mig. Jag hade väl inget tydligt mål så att jag skulle skriva om
om just det här. Eller det här var liksom, det här var den historien som kom ur mig och som var, låg mig närmast. Och som jag kände att... Men många debutromaner handlar ju också om saker som betyder väldigt mycket för en själv. Som musik, populärkultur, allting som man tycker är viktigt när det kommer till kultur på något sätt. Och jag kände att den här historien var viktig för mig att få ut. För att jag var tvungen att bearbeta de sakerna som händer i boken. Att jag var tvungen att bearbeta ett självskadebeteende. Jag var tvungen att bearbeta kärlekshistorien som också finns i boken. Jag var tvungen att göra upp med mig själv när jag skrev boken. Och jag fick tid att reflektera och bearbeta jobbiga saker. Och det kändes också befriande och härligt att bara skriva någonting som jag själv ville läsa. Det kände jag väl var den största så här drivkraften när jag skrev. Att jag skrev inte egentligen för att någon annan kommer läsa det. Jag skrev det för att jag var tvungen att få det ur mig. Så det är väldigt mycket känslor som... Känslor och tankar och händelser som kommer från mina med så här innersta personliga saker. Så det känns ju väldigt sårbart. Även om det inte är en självbiografi så blottar jag hela mitt hjärta i texten. Och det här är väl det mest ärliga som jag har skrivit i mitt liv. Och det kändes skönt att bara släppa loss det, släppa det löst. Ja. Du är den första transidentifierade personen som någonsin nominerats och vunnit en guldbagge. Hur kändes det för dig och hur ser du på det nu? Nej, men nu har det ändå gått 5 år sedan jag vann guldbaggen. Det har ju hänt jättemycket sedan dess. Dels i mitt liv men också i hela samhället och i hela kultur i Sverige på något sätt. Att det betyder jättemycket för mig personligen men också väldigt mycket för andra transpersoner och för en kamp. Och att det är en stor del av mitt liv. Ett av de mest stolta ögonblicken i mitt liv. Och att jag har fått chansen att göra så oerhört många olika saker sedan dess. Att jag fick vara med i Tjejer som oss, till exempel dokumentärserien som gick på SVT. Att jag har fått skrivit massa olika texter, noveller, varit med i novellsamlingar. Att jag har fått vara, jag har fått synas och vara en självklar del av kultur i Sverige och av Sverige överlag. Vilket jag vet har betytt oerhört mycket för väldigt många i Sverige och även utomlands. För filmen betyder väldigt mycket för personer. Och att jag har fått chansen, att jag har fått den här plattformen som jag har fått och synligheten och att så många inspireras av det jag gör och den jag är och att få vara en inspiration för andra betyder väldigt mycket för mig. Att jag bara får chansen att nå ut till personer, att de lyssnar och de tar till sig och de känner sig inspirerade till att dela sina historier vidare. Att det jag gör blir ringar på vattnet som gör att andra skapar och att andra lever sina liv på sina egna villkor. Det är väl det mest fina med
det som har hänt sen dess. Att det har blivit så mycket mer än bara en vinst. Att det har lett till så mycket andra saker. Att jag har fått chansen att göra så mycket olika saker. Och att jag har fått fortsätta skapa saker. Och att när jag nu... En av mina största drömmar var att skriva en roman. Och här sitter jag med den i handen. Och att jag har mycket fler romaner här uppe som ska komma ut och möta världen. Skulle du kalla dig själv för en pionjär? Om jag är pionjär? Nej, men jag tänker väl att alla som identifierar sig som queer är ju som, lite som en... Men som en sten i en sko. Man ska vara lite skavig, man ska vara lite utmanande, man ska gå sin egen väg oavsett vad normerna säger. Och där tycker jag väl att jag håller mig själv. Jag är sann mot mig själv, även om det skaver i folks ögon. Och om det beror på lite vad man räknar som pionjär, men att gå före har jag väl gjort. Lite i Sverige i alla fall. Och internationellt. Och det får jag också höra av fans över hela världen. Att jag har inspirerat dem till att våga saker. Så att... Pionjär. Ja, det är ett stort ord. Men... Ja, men det kan ju väl vara. Det är väl kul. Du blev känd som skådespelerska 2015. Hur kom det sig att du började skriva? Nej, men jag har ju, egentligen halkade jag in på ett litet sidospår när jag började skådespela, för jag har inte skådespelat innan. Jag är inte utbildad skådespelare och har egentligen kanske inte haft någon dröm om att skådespela heller, utan det föll sig bara så här naturligt att det blev som det blev. Jag har ju alltid nästan skrivit, så skriva har väl varit det som... Men skrivandet har ju varit mitt sätt att möta världen och mitt sätt att se världen. Och att skriva är för mig att beskriva världen som jag lever i. Och det blir på något sätt mitt sätt att finnas i den här världen genom att skriva. Så egentligen skrev jag ju mycket längre innan jag skådespelade. Så att författare är väl det som jag haft längst drömmar om att bli. Skulle jag nog säga. Hade du några transförebilder när du var ung? Tycker du att det är viktigt för transpersoner att kunna få läsa om andra transpersoner och i så fall varför? Nej, men jag tror att jag hade väl väldigt svårt att hitta förebilder när jag växte upp. Det fanns väl inte några direkta öppna transpersoner inom populärkultur eller inom kulturen överlag. Så det var väl svårt för mig att hitta förebilder som jag kunde spegla mig i och luta mig mot och förstå mig själv genom. För ofta navigerar vi oss i ett samhälle genom att vi speglar oss i varandra. Och jag kände väl att jag hade inte så många förebilder när jag växte upp. Jag fick ju hitta på mina egna förebilder på något sätt. Och där har väl jag förstått hur mycket det betyder för människor när man just känner sig speglad av kulturen. När man känner att man är en del av någonting större. Att det inkluderar och att det räddar liv. Att det är så himla betydelsefullt att just... För jag vet ju själv när jag läser någonting eller ser på någonting och verkligen känner mig speglad hur bra det känns in i ens själ att känna igen sig, att känna att ens
att ens queera identitet eller ens könsidentitet bara speglas i någonting, att man finns, att det är en bekräftelse på att man finns. Och att det är så himla viktigt, inte bara för unga utan för alla människor, att känna sig speglade. Och bara att man får vara den man är. Och att den existensen, att man finns, att man får vara en del av en populär kultur. Att man inte bara behöver vara ett faktablad, man kan också vara underhållning. Men jag tror att det är väldigt viktigt. Och det är ju någonting som jag hade behövt när jag var liten, att känna hopp inför framtiden. Att känna mig speglad och just hoppfull inför att växa som individ. Att det är motiverande att se andra personer som en själv. Att se att hur långt de kan komma. Och att känna en motivation i det, att man känner sig sporrad av att jag ser den här personen som är som mig, som är där uppe, den har nått sina mål. Att det får andra att också kämpa för sina mål. Så det här med förebilder är jätteviktigt. Men just bara att inspirera, att få människor att drömma stort och sätta upp delmål för sig själva, att folk tar sig dit där de vill. För just det här hoppet och motivationen är viktigt när det kommer till drömmar. För vi får inte sluta drömma. Vad blir vi om vi slutar drömma? Det är jätteviktigt att vi får ha våra drömmar och att vi får försöka uppnå dem. Har du någonting som du vill säga till transpersoner som går igenom det som du har gått igenom? Nej, men jag tror att jag har väl massa olika tips, men jag tror att det som har varit viktigt för mig nu när jag har perspektiv och när det har gått lång tid, nu har jag levt som Saga eller som öppet trans i 11-12 år snart. Det viktigaste tror jag är att ge sig själv tid. Och då tror jag tid att landa, tid att återhämta sig själv. Att ge sig själv tid, också att ge sin omgivning tid. Tid att reflektera, analysera. Ja, tid. Och att inte vara så hård mot sig själv. Att ta allt. Att vara snäll mot sig själv. Att ge sig själv tiden. Tiden är nog det viktigaste. Att allting behöver inte ske över en natt. Saker måste få ta tid så att den själv hinner med sitt eget liv liksom. Så att man inte springer om sig själv och lämnar sig själv bakom. För det handlar ju om en själv i slutändan. Den enda relationen som varar hela livet är den med sig själv. Och då måste man vårda den och ta hand om den. Mycket i våra liv handlar ju om oss i förhållande till andra, men jag tror också att vi måste tänka att det handlar också om oss i förhållande till oss själva. Så jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att vårda relationen med sig själv. Och att ta vara på sig själv. Att inte vara så hård mot sig själv. Att prova sig fram. Att vara lekfull. Att man får lov att ändra sig. Att man kan prova på olika uttryck och
olika känslor eller relationer eller att ingenting är färdigt eller bestämt bara för att någon säger att det ska vara så. Det tror jag är väldigt viktigt. Att just inte tappa bort lekfullheten inför sig själv och inför livet och inför... Men just att inte tappa bort sig själv i en värld som är så full av alla andra. För många gånger tänker vi hela tiden på oss i förhållande till andra. Att vi inte vill vara en börda för andra. Eller vi vill inte vara jobbiga för vår omgivning. Och att inte ta så allvarligt på allting. Det tror jag också är väldigt viktigt. Det kommer alltid finnas personer som är emot dig. Att inte lägga så mycket tid och energi på det. Utan det viktiga är ju faktiskt vad du själv tycker om dig själv. Och personer du bryr dig om. Och de relationerna som man har till sina närmaste. Lägg mer fokus på dem än de andra som inte är så viktiga. Haters always gonna hate. Och... De är ganska betydelsefulla när du kommer se tillbaka på ditt liv sen. Hur mycket tid vi lägger på onödiga saker istället för att vårda det som är bra i våra liv. Vilket är oss själva och personer och relationer som finns i, som betyder någonting. Vi lägger alldeles för mycket tid på annat än de viktiga och väsentliga grejerna i våra liv. Så det är mitt största tips. Om du jämför situationen idag med situationen för 10 år sedan när det gäller social acceptans av transpersoner, särskilt transkvinnor, finns det några märkbara framsteg? Om så är fallet, vad bidrog mest till det tror du? Nej, men jag tror att det har hänt jättemycket på 10 år. Det har hänt otroligt mycket. Jag märker bara själv att när jag kom ut att det inte fanns så många personer som jag kunde spegla mig eller som var öppna i det offentliga. Vi hade ju inte sociala medier på samma sätt för 10 år sedan. Och jag tror att i och med sociala medier att den synligheten har ökat både dels här i Sverige men också globalt och internationellt. Att vi har liksom tillgång till information på ett helt annat sätt än vad vi hade för 10 år sedan. Och synligheten och öppenheten att människor delar med sig av sina historier och delar med sig av sina liv på ett helt annat sätt. Att det finns mycket mer förebilder men också mer mångfald. Även om det inte är helt öppet så är det otroligt mycket bättre än vad det har varit innan, tycker jag. Attitydsmässigt och informationsmässigt att folk vet idag mycket mer än vad de gjorde för 10 år sedan. Och det är ju för att det finns otroligt många personer som informerar och som utbildar och som syns och som hörs och som existerar i samhället. Och jag tror att det är väldigt viktigt att bara existera och att få finnas. Det inspirerar och jag tror att det är en av de viktigaste delarna. Liksom, att personer som jag och personer, andra transpersoner är öppna med vilka de är. Och de, det är ingen big deal. Liksom. Mycket i mitt liv... Att trans är så himla lite i mitt liv och i vem jag är. Att jag är så mycket andra saker än bara trans. Trans är inte en sån extremt stor del av det jag identifierar mig med. Det finns massa andra grejer som jag också identifierar mig med. Och att jag får vara både och. Och att det ena inte behöver utesluta det andra.
Att man får vara allt. Det tror jag är väldigt viktigt. Men att jag är den jag är och att jag är stolt, jag syns, jag hörs, jag finns. Det tror jag är väldigt viktigt för andra. Och en bidragande faktor till att vi har kommit så pass långt som vi gör är för att vi finns och att vi är en del av samhället. Har du någon favoritbok eller författare? Vad läser du just nu? Senast nu, om vi är inne lite på så här queer-litteratur, så är det ju att Eli Levén har kommit med sin nya roman. Hur jag skulle vilja försvinna heter den. Och Eli har ju också skrivit boken ja, Du är rötterna som sover vid mina fötter och håller jorden på plats. Och det är ju boken då som blev filmen Någonting måste gå sönder, som jag spelade huvudrollen i. Och hans nya roman är helt språkligt fantastiskt. Väldigt poetiskt, väldigt vackert och väldigt sorgligt också. Väldigt fint om sorg, om längtan, om väldigt mycket olika saker som jag tyckte var väldigt fint och väldigt queert. Men jag tänker att våga, att man ska läsa det man vill läsa. Att livet är för kort för att läsa massa böcker som är dåliga. Läs det man tycker om, även om folk inte tycker att det är bra litteratur. Skit i det. Läs vad man vill läsa. Läs det som ger dig energi. Läs det som får dig inspirerad. Läs det du tycker om, helt enkelt. För det gör jag. Jag läser saker som jag vill läsa. Och sen läsa olika typer av genrer. Prova på. För att avsluta, har du några planer för framtida litterära verk? En massa olika tankar på vad jag vill skriva i framtiden. Jag vill fortsätta skriva på det här, med det här prosalyriska sättet som jag har skrivit Våra tunga smakar våld. Men just att poesin har varit en så viktig del i mitt eget liv och just att berätta genom poesin eller genom att laborera och experimentera med språket och med ord och med berättande. Det kommer ju vara en del av mitt fortsatta författarskap, att utforska det svenska språket och att utvecklas språkligt. Men sen vill jag kanske börja skriva ren underhållning också. Jag vill ju skriva mer erotik till exempel, som har varit en ganska stor del av vad jag skriver. Kanske vill skriva romance. Jag vill prova på, tror jag, lite olika typer av skrivande. Jag vill inte begränsas, utan jag vill prova mig fram. För att jag tycker att språk är kul, att skriva är kul. Så jag har massa olika idéer och tankar som jag kommer göra till verklighet, tänker jag. Högläsning ur Saga Bäckers roman Våra tungor smakar våld. Att jag ska läsa lite i Våra tungor smakar våld. Och det här är ett litet parti
som är en liten bit in i boken när Saga stöter på Vincent som är kärleken då i den här romanen. Men jag läser lite ur boken. Jag får plötsligt svårt att andas. Ögonen blir tunga och det sticker i fingrarna. Ljuden försvinner. Ljuset flackar, blinkar, stroboskop. Svarta punkter dansar i mitt synfält. Det smakar sött på tungan. Jag är inte rädd. Jag välkomnar min egen undergång. Ljuden har försvunnit när jag öppnar ögonen igen. Ljuset är annorlunda, mer dovt, mer försiktigt. Det kommer från rosorna som glöder i betongen. Jag är fullt påklädd och har inte ont någonstans, så jag måste bara slumra till. Eller kanske tuppat av helt kort. Ryggsäcken och alla mina saker ligger kvar bredvid mig. Framför mig står en kille i min egen ålder. Kanske något äldre. Han drar av sig luvan på den svarta munkjackan. Rörelserna går i ultrarapid. I öronen har han töjningar och i näsan piercing. Det råttbruna håret är klippt i en mohawk-liknande frisyr, där sidorna är så korta att det nästan ser rakat ut. Han har liv i sitt ansikte och sprickor i blicken. Hans hjärta flammar. Jag känner det. Värmen sprider sig i hela magen. Vi tittar på varandra. Han ler ett lite snett leende med sina tunna läppar. Han sträcker fram sin hand och jag tar den. Låta honom leda oss ut. När vi lämnar underjorden brinner rosorna i betongen, levande. Vad heter du? Frågar han när vi kommer ut på gatan i natten. Rösten är skrovlig men inte mörk. Jag får inte fram några ord. Jag blir nervös och vet inte om han vet. Om han ser mig. Om han förstår. Detta kan bli en farlig situation. Något säger mig att jag kan lita på honom. Saga, säger jag trevande. Och försöker inte göra min röst ljusare än vanligt. Jag vill inte spela, orkar inte ljuga. Det är så ensamt med alla lögner. Saga. Han upprepar namnet som att ta in det. Smaka på det. Det passar dig. Jag heter Vincent, säger han. Industrigatan ligger öde framför oss. Vi går genom de tysta delarna av parken i staden, dit ljuset inte når. Jag har alltid gillat att gå i mörkret, ända sedan jag var liten. Hans ansikte är öppet när han talar. Jag känner mig mer trygg där, liksom. När ingen kan se en. Han tystnar och ler det där sneda, smala leendet igen. Han väcker mitt intresse, denna Vincent. Det är något med sättet han rör sig på som känns på riktigt, ärligt. Som att han inte försöker bevisa någonting. Vi sätter oss ner i gräset, nära men ändå så långt ifrån. Vi sitter med kropparna vända mot varandra. Han tänder två cigg samtidigt och hans ansikte lyser upp av lågan. När han lutar sig fram räcker mig ena, snuddar våra händer vid varandra. I mörkret kan han inte se mig rådna. Jag hör hur han flinar nervöst. Det ligger en spänning mellan oss. Den ligger kvar. Den gör mig nervös, för jag vet inte hur jag ska röra mig. Jag ser bara siluetten av honom, men jag känner hur han ser rakt på mig. Hur hans blick tränger igenom det mörka och når fram till mig. Jag drar i gräset med mina fingrar, drar upp rötterna, händerna får doft av jord. Jag borde bli kall av att sitta still, men jag känner inte kylan. Jag undrar om han är lika varm som jag, om han är nykter. Han verkar inte vara det. Luften är stilla, trafiken hörs inte till denna delen av parken. Världen är mer som ett surrande, ett borrande, långt borta.
Något som inte når oss just nu. Jag blundar och undrar hur han doftar. Jag har inte varit tillräckligt nära honom. Ännu. Kanske försöker han ta in situationen. För hans rörelser är lika rastlösa och sökande som mina. Men utan att vara stressade. Ingen av oss kan skynda på detta. Vi vet båda det. Att det måste få ta sin tid. Han tar ett bloss. Jag tar ett bloss. Glöden gör våra ansikten varma. Våra blickar möts i en eld. Ingen av oss viker undan. Vi håller dem kvar. Vi är främlingar i natten. I mörkret. Varför är det som att vi kommer från samma plats? Frågor från publiken. Okej, då kommer frågorna från publiken här. Och det är två stycken frågor. Så då börjar vi kanske med första. Hur kom du till insikt om att du var trans? Kom det plötsligt eller var det gradvis? Eller var det något som alltid visste på något sätt? Jag tror att det är någonting som kom gradvis. Ja, men någonting som växte fram. Att jag märkte väl tidigt att det var någonting som skavde mellan mig och världen. Eller mellan mig och hur världen funkar. Sen hade det väl kommit lite med tiden. Eller så här. Det växte fram. Första gången jag tänkte så visste jag kanske inte riktigt vad det var eller hur det funkade. Det fanns liksom ett ord eller begrepp som jag kunde förklara det med. Så för mig är det nog någonting som växte sig fram och som fick landa och fick ta lite tid för mig att förstå. Så det var ingenting som bara kom plötsligt, utan det var någonting som hände under lång tid. Och jag kom inte ut förrän jag var 19. Så det var ju väldigt lång tid. Jag tror att första gången jag tänkte på det kanske när jag var 16 eller lite innan det. Så det var ju en lång process från det att jag började tänka till att jag kom ut. Fråga nummer två är, när dessa tankar började komma hos dig, fanns det någonstans du kunde vända dig med dina tankar och även efter att du kom ut? Här i Stockholm fick jag stöd från Egalia, skriver den här personen. Det är en ung transperson. Jag hade kontakt med lite personer online. Där jag bollade lite tankar och idéer. Hade väl kanske inte direkt så mycket. Jag hade inte så mycket vänner som var trans eller som var queer överhuvudtaget. Så att jag kände mig väldigt ensam i hela den identiteten eller i det sökandet. Så jag hade väl egentligen kanske inga direkta så här vänner som jag kunde prata om just de här sakerna, utan jag skrev mig lite med folk på internet. Men jag har aldrig haft något så här riktigt sammanhang som till exempel Egalia, tyvärr. Önskar väl att jag hade den när jag var yngre. Det fanns och finns nog inte fortfarande där jag kommer ifrån. Men jag hade önskat att jag hade det. Nästa fråga. Och detta är då från en transkvinna som vill vara anonym. Känns det ibland att allt du gör uppmärksammas för att du är trans och att allt återkopplas till det? Jag skulle kunna tro att detta kan kännas lite jobbigt och nedvärderande eller tröttsamt emellanåt. Både och. Jag har ju ändå valt att jobba med frågor som har med identitet och trans och psykisk ohälsa. Och har varit helt okej med att ta den rollen. Och det är någonting som jag brinner för. Samtidigt så. Nej, men både och. Nu har jag skrivit en debutroman som handlar om trans, men som för mig inte är en transbok heller. Och den har inte
tagits emot heller som det, utan den har ju tagits emot som en roman, vilket har gjort mig väldigt glad att det inte bara är en transbok, utan det är en roman som folk läser och som blir bedömd lika hårt som alla andra romaner. Och det är väl fint att jag får göra saker. Sen kommer väl allt det jag gör handla om identitet och sexualitet och psykisk hälsa på något sätt. Och då kommer jag väl alltid bli bedömd som det också. Att eftersom jag är trans så kommer min konst, eller vad man säger, att vara transkonst. Vilket kan vara tröttsamt, men också någonting som folk kommer söka efter och vilja ha. Så att det är väl på gott och ont det blir, tror jag. Men det kan vara tröttsamt ibland att allting handlar om det. Att jag inte kan bara vara författare eller bara vara skådespelare eller bara vara aktivist eller bara, utan att det här transet också på något sätt alltid läggs på. Men jag har inte heller gjort så mycket för att få bort den stämpeln, utan den tillhör ju också min identitet. Men både och, tror jag. En om mitt svar. Tar vi nästa. Och det här är en fråga från Caroline. I filmen Någonting måste gå sönder handlar det om en transkvinna som strävar efter att acceptera sig själv som kvinna. I din bok handlar det om en transkvinna som strävar efter att acceptera som den kvinna hon är av sin omgivning. Hur hoppas du att framtidens skildringar av kvinnor med transerfarenhet kommer att se ut? Jag tror att framtidens skildringar kommer se olika ut. Att fler typer av berättelser får komma fram. Jag hoppas att mer positiva och glada skildringar kommer. Jag menar att vi får en mångfald av olika typer av kvinnligt berättande när det kommer till transerfarenhet. Olika typer av berättande. Skulle vara jättekul att läsa, jag vet inte, en skräckroman med kvinnlig transerfarenhet till exempel. Eller jag vet inte. Eller en deckare med en kvinnlig transpolis. Eller jag vet inte. Bara nytänkande och nyskapande. Där transerfarenheterna kanske inte är det primära utan bara är en del av en karaktär. Det finns så himla mycket olika sätt jag vill läsa om det. Men jag blir glad varje gång jag läser det. För att det är spännande att få ta del av det i kultur på något sätt. Ja. Till nästa fråga. Och den är från Ina. Du har ett mycket poetiskt språk med många liknelser. Inspireras du av poesi när du skriver, och i så fall, vilka är dina förebilder? Det svarade jag lite på innan. Jag läser väldigt, väldigt mycket poesi. Och det är väl mer bara så rent allmänt språkligt. Jag har väl inga så här direkta poetiska förebilder, utan jag läser väldigt mycket olika typer av poesi. För mig handlar det om att hitta rytmer, att jag skriver ju med en rytm på något sätt när jag skriver. Och jag älskar språk, jag älskar ord, jag älskar jag tycker att det är väldigt, ja, men att det är ett väldigt viktigt sätt att skriva på. Eller för mig är det det. Det gör mig intresserad av skrivandet och att fortsätta med det. Och böcker som jag älskar är ju också böcker som påverkar mig. Eller har påverkat mig. Och många av dem har ju ett fantastiskt språk. Och jag tycker att svenska språket är ett sånt himla fint språk. Och att det finns så mycket att laborera med och utforska.
Och liknelser är också ett sätt att, att beskriva världen med. Nej, men så jag försöker bara läsa olika typer av litteratur. Och, för jag inspireras ju allt från poesi till skräck, romance, drama. Men poesi är absolut en stor del av mitt skrivande. Så tar vi en fråga från Jenny. Du vann en guldbagge för din debutroll i Någonting måste gå sönder. Så jag blir nyfiken om du funderar på att fortsätta inom den karriären. Jag fortsatte ju lite då jag gjorde min egen kortfilm som heter Fuck Girls. Som kom 2017 tror jag vi gjorde den. Och jag älskar att skådespela och tycker att det är jättekul. Sen är jag väl inte aktiv på att gå på castings eller aktivt jobba med den typen av att lobba in mig själv för den. Dyker det upp någonting så tycker jag att det är jättekul. Men jag kommer väl kanske skådespela nästa sommar i en film. Men vi får se lite hur det går. Så att skådespeleriet är ju någonting som jag brinner för och tycker är jättekul. Men det är kanske inte mitt primära fokus just nu. Men jag kommer absolut fortsätta om det är någon som vill jobba med en. Tar vi nästa fråga. Och den är från Mia. Du skriver i boken om att sakna trygga platser att vara på. Att offentligheten inte är trygg. Att befinna mig i offentliga rum är att spela rysk roulette. Sidan 76. Har du någon uppfattning om hur tryggt biblioteksrummet är idag för HBTQ i personer och vad skulle kunna göras bättre? Nej, men man kan ju alltid förbättra trygga rum för HBTQIA plus liksom personer, tänker jag. Det handlar ju om att öka medvetenheten i allmänheten i ja, och det finns ju massa mer att göra. Nu har ju inte jag kanske fått någon tydlig bild av biblioteksrummet heller. Vi är mitt i en pandemi. Det är så här svårt att få en tydlig bild. Nej, men vi måste ju jobba för att skapa trygga platser och att få folk att kunna ta del av platser. Att känna att vi får vara en del av olika platser. Det är det viktigaste, tror jag. Att väldigt många gånger så vågar vi kanske inte gå till ställen för att vi inte vet om vi får vara en del av dem. Och att den här rädslan för att utsättas för någonting håller oss tillbaka. Det får väl vi jobba tillsammans för att våga vara en del också av samhället. Att hjälpas åt att backa varandra och pusha varandra och hjälpa varandra att ta den platsen som vi har rätten till att få vara på. Vilket låter så himla enkelt men är jättesvårt. Men på något sätt måste vi ju börja någonstans och det kan ju vara genom att försöka ta lite plats som vi förtjänar. Även om det är läskigt så måste vi också våga. Och man kan börja med mindre platser först. Om man känner sig otrygg. Och att besöka platser tillsammans med andra. Och att ta tillbaka platser som man kanske har varit rädd för innan. Så jobbar jag i mitt liv liksom. Att ta tillbaka platser som gör ont. Eller platser som man har känt sig hotad av. Och komma dit igen med vuxna ögon och vuxna perspektiv. Och känna och att övervinna den här rädslan som man kanske har känt inför vissa platser. Och att det gör att man kommer växa som individ och växa som människa. Men det, ja, jag tror att det är väl någonstans där man kan börja i alla fall.
Så har vi en fråga från Hilvi. Du har i tidigare intervju berättat att du skrivit på boken i 10 år. Hade du en annorlunda utgångspunkt när du började, eller har huvudpersonens berättelse och erfarenheter förändrats under skrivandets gång? Har omgivningens attityder mot transpersoner förändrats i ditt skrivande, och hur har det i så fall visat sig i texten? Jag har inte skrivit aktivt på den i 10 år, men den krävde så här 10 års erfarenheter hos mig och insikter hos mig som jag var tvungen att ha för att kunna slutföra den. Och det har hänt jättemycket från de här första utkasten som jag började med. Mycket av det fick jag ju bara slänga också, för att det funkade inte i de sammanhangen. Och att tiderna förändras. Så det har varit jättekul att jobba med gamla texter, gamla dagboksinlägg och... Och att den utspelar sig på något sätt för en massa år sedan, fast kanske också i en nutid. Så det vill säga, jag hoppar väl lite någon slags hybrid mellan verklighet och dåtid, nutid. Och det har ju hänt jättemycket, tänker jag, kring just attityder. Samtidigt som det inte har hänt någonting alls på vissa attityder. Ja. Det var den sista frågan. Tack för den här intervjun. Har du något avslutande att säga? Om det är någon som sitter liksom och lyssnar på det här och känner att den har någonting att berätta, börja skriva. Dela med sig av sina tankar, eller bara försök få... Det som har hjälpt mig mest i mitt liv är att försöka sätta ord på mina tankar, ord på mina erfarenheter, och genom att namnge saker och genom att använda språket också bearbeta saker jag varit med om själv. Och skriv. Det kommer vara väldigt givande att sätta ord på saker. Och att man vet ju inte om man är bra på någonting förrän man provar det, tänker jag. Och vi måste börja någonstans. Så man kan börja skriva dagbok eller vad som helst. Ja, det kommer vara väldigt givande.